Farfar hund har en bilverkstad. Han är väldigt bra på att laga bilar. Oj då, pappa gris. Det låter inte så bra om din bil. Kan du laga den, tro farfar hund? Ja, men det kommer att ta hela dagen. Oj! Vi som skulle ha en bilutflykt idag. Ta det lugnt. Ni kan låna den här nya bilen medan jag lagar er. Hurra! Tack så mycket, farfar hund. Ska jag fälla ner suffletten? Ja, tack. Man trycker bara på den här röda knappen. Vilken bra bil. Wow! Kom tillbaka i eftermiddag så jag lagat er bil. Tack ska du ha. Hej så länge. Hej då. Hej, hej. Hej då! Greta och hennes familj tycker om den nya blåa bilen. Vad många knappar det finns i den här bilen. Vad händer om man trycker på den gröna knappen? Vi provar. Magiska fönster! Pappa, gör så att de magiska fönstren åker ner. Vad händer om man trycker på den blåa knappen? Jag vet inte. Vi provar! Oh. Jag tycker om den här nya bilen. Kan vi behålla den? Nej, vi kan inte behålla den, Greta. Vi har bara lånat den idag. Åh! Oj då, det börjar visst regna. Ja, men det är bara att fälla upp suffletten. Kom nu, Greta. Hej då, morfar. Hej då, jordgubbar. Morfar sköter om Gretas jordgubbsplanta. Efter några dagar börjar en liten planta att växa upp. För varje dag som går blir plantan större och större. Och så en dag har något speciellt växt fram. Jordgubbar! Morfar! Nu är vi här! Greta och George har kommit på besök igen. Morfar, morfar! Har min planta växt? Jaha! Titta! Oj! Jordgubbar! Tack så mycket, morfar! Morfar, kan vi plantera något mer? Jaha! Men nu är det Georges tur att välja. Ja, välj något, George. Välj en morot. Morfar, jag tror George vill plantera en morot. George, vill du plantera en morot? Nej. Vad vill du plantera då? George vet vad han vill plantera. Dinosaur. George vill plantera ett dinosaurieträd. Dumma George. Det går inte att plantera dinosaurier. Dinosaur. Gör bara som jag säger. Massera först ditt huvud och sen din mage. Bra! Nu är din hicka borta. Gretas hickkur fungerade inte. George, du gjorde allting fel. Jag vet en till kur mot hicka. Först ska du hoppa upp och ner 3 gånger på 1 ben. Sen ska du flaxa med armarna upp och ner och sticka ut tungan. Och sen blundar och snurrar snabbt runt 3 gånger. Gretas andra hickkur fungerade inte heller. George har fortfarande hicka. För att bota hickan måste man skrämma den sjuka grisen ordentligt.
George, nu ska jag skrämma dig, men tänk på att det bara är för vi ska få bort din hicka. Kom ihåg, jag ska skrämma dig på låtsas. Greta, du får inte vara så tuff när du leker med George. Han är så liten. Förlåt, mamma. Jag skulle bara försöka få bort George hicka. George hicka är borta.